Gravid är sjukdom och olycksfall antagligen det sista du vill tänka på. Men du kanske är så illa tvungen, i alla fall om du står i valet och kvalet, att teckna en gravidförsäkring. Vi har rätt ut hur de funkar. Gravidförsäkringar kan delas in i två sorter. En som är gratis och en som kostar ungefär mellan 1000 och 1500 kronor. Den som är gratis det är en olycksfallsförsäkring och en livförsäkring. För barnet, för mamman och ibland för pappan. Det är låga ersättningsbelopp. Betalvarianten, där finns det även möjlighet att få ersättning till barnet vid sjukdom. Det är olika vad som ingår i gravidförsäkringarna. Gemensamt för alla är att det utgår ett engångsbelopp om barnet dör. Och Det är från graviditet i vecka 22 och alternativt vecka 23 till barnet är ett halvår gammalt. Gemensamt för de som kostar pengar är att de ger ett engångsbelopp om barnet föds med vissa medfödda diagnoser. Vissa ger ersättning vid graviditets och förlossningskomplikationer. De flesta, men inte alla, ger ersättning vid olycksfall på barnet. Mamman har rätt till ersättning för olycksfall i alla försäkringar och ibland även den andra föräldern. Sjukförsäkring för barnet utgår inte i gratisförsäkringarna och inte för alla sjukdomar i betalförsäkringarna. Vissa ger även ersättning till föräldrar som fått vårdbidrag av Försäkringskassan eller för kristerapi om barnet dött eller blir sjukt. Du bör skaffa en uppfattning om vilket skydd den här gravidförsäkringen ger dig. Du kanske redan omfattas av sjuk och olycksfallsförsäkringar. För barnet så finns det en funktion eftersom den kan ersätta ersättning till barnet i förlossningssituationen om den skadas. För den gravida mamman är de flesta gravidförsäkringar bara en olycksfallsförsäkring. Och Skador i samband med förlossning räknas inte som ett olycksfall. Förväntan på vad som kan utbetalas är väldigt mycket högre än vad som faktiskt kan betalas ut. Det är bara vissa komplikationer som ersätts och ersättningen där är mellan 1000 och 3000 kronor. Så det är nog mer som plåster på såren för mamman. En gravidförsäkring ska ses som ett komplement till andra sjuk och olycksfallsförsäkringar. Innan du skaffar den här, sätt dig in i vad den ersätter så att du inte får fel förväntan.